Vad tror du särskiljer AMF Pension som arbetsplats? Det som är väldigt annorlunda här men också väldigt roligt är att vi har en sån utpräglad kundfokus. Det säger många företag, men skillnaden är att AMF har ingen vinstsyfte, utan det som den anställde gör, det mervärdet man bidrar med, det går tillbaks till spararna och vi kan fokusera bara på det. Utöver det så är vi vad vi kallar för värderingsstyrt företag och vi jobbar med tre begrepp, enkelt, trygg och mänsklig. Och det är någonting som sätter prägel på vardagsrutinerna, på stora strategiska drag. Vi krånglar inte till med kommittéer och möten, utan det ska vara enkelt och det ska kännas tryggt både för de anställda och för kunderna. Du har inte jobbat här så länge. Jag tycker du var att komma hit som nyanställd? Jag hade väl kanske en idé om att det kan bli en snabb start och att man blir tilldelad ett skrivbord och sen är det bara att sätta igång. Men så var det verkligen inte, utan man får ju en utförlig introduktion och sen får man handledning som är varvat på ett sätt att man får en kort inlärningströskel så att man snabbt kommer in i arbetet. Vad är det du gör här på AMF Pension? Jo, jag förvaltar då småbolagsfonden som är på en knapp miljard. Och det är ett väldigt kul arbete därför att du får träffa många olika slags företag med olika branscher och resa runt en hel del. Hur är AMF Pension som arbetsplats jämfört med en stor bank? På de här storbankerna blir det otroligt mycket byråkrati och administration och det är väldigt tungrot. Så att, jag tycker det är oerhört positivt att vara i en mycket mindre organisation som AMF är. Vad är det du jobbar med här på AMF Pension? Jag jobbar som produktansvarig för företagsmarknadsprodukter och det har jag gjort de senaste 7 åren. Och jag tycker det här sättet som vi jobbar på, det här tvärfunktionella sättet, att vi jobbar väldigt mycket över gränserna. Vi jobbar ihop i team och vi jobbar ihop väldigt mycket i projekt. Och den kompetensen är avgörande tror jag för vår framgång.